Lale, hjälpa till liksom och mildra vår ångest som man känner när man pratar om hur stor rymden är och att den liksom ska bli ödslig och tom. Stars align. Ulf, vi var inne på det här och liksom vi berörde mörk materia vidare till mörk energi och så vidare. Vad liksom mörk materia, vi pratar om rymden och att det är en stor del, eller det mesta består av då mörk materia och mörk energi framförallt. Men det finns inte här väl? Jo, det är ju det gör. Alltså den här mörka materien, den finns utspridd överallt i universum. Den är klumpad i kring galaxerna. Okay. Men den är ganska väl utsmetad inom galaxerna. Och det innebär att den finns också här i detta rum. Ja, det känns väldigt mycket som att han menar de mig här nu. Partiklarna, va? De far då snabbt igenom rummet här. Ja. Det kanske rör sig om hundratals kilometer per sekund eller någonting sånt där. Alltså, Vi blir genomborrade, jorden blir genomborrad utav dem. Och storleksordningen några miljarder sådana här mörk materiapartiklar per sekund passerar genom våra kroppar. Har man någon aning av alltså, vad dess syfte är? Mörk materia? Ja, syfte och syfte. Men det måste ju vara för att det ska vara i kontrast till någonting antagligen. Till ljus materia. Eller menar du funktion? Ja, menar du att det finns någon funktion? Vad vill det? Någon medveten funktion i det? Vad man kan säga är att den fyller en funktion så tillvida att den hjälpte till att skapa galaxer i början utav vårt universums historia. Mm. Den gjorde att den övriga materien kunde klumpa ihop sig och bilda galaxer. På så vis var den väldigt viktig. Och då reagerar de mot varandra på något sätt? Ja, den hjälpte till med sin dragningskraft. Liksom hjälpte vanliga materien att klumpa ihop sig på ett sätt som den annars inte skulle göra för att skapa just galaxer. Så på det viset så är den betydelsefull då. Men det låter som att den rör sig väldigt snabbt. Har den bråttom? Alltså man Nej, det är samma hastighet som solen rör sig ju tillsammans med solsystemet med en hastighet på ett par hundra kilometer per sekund runt Vintergatans centrum. 200 miljoner år på ett varv. Och den här mörk materien, den rör sig på ungefär samma sätt. Va? Fast kommer från lite olika håll. Passerar rakt igenom oss. Vad gör den med oss? Ja, alltså faktum är att det beror på lite grann av vilka egenskaper de här partiklarna har. Men det kan vara att emellanåt så krockar någon av de här partiklarna också med oss. Det finns uppskattningar om att det kanske är några gånger under ett per år eller kanske till någon gång per minut. Och nu menar du, när du säger att krocka med oss, för vi genomborras hela tiden, men då åker emellan. Men, nej, alltså åker i oss hela tiden. Va? Ja. Men ibland så kan den krocka också med någon atom i vår kropp. Och så. Precis. Vad händer då? Ingenting särskilt. Det är en slags strålning kan vi säga. Då. Men den är mycket, mycket mindre då än den vanliga bakgrundsstrålning och det som kommer från annan kosmisk strålning och sånt. Som heter Sievert. Ja. Oh my god! Vem heter Sievert? Sievert var någon dude som kom på det. Rolf Sievert. Sievert. En uppmätning av hur mycket strålning som upptas i våra kroppar. Och en liten försvinnande liten del kan också komma från den här mörka materien. Och det är på det här sättet man också försöker att se de här partiklarna. Man bygger då detektorer i syfte då att fånga in såna här partiklar för att kolla vad det är. Långt ner i bergrum. Ja, precis. Och så skjuts det igenom. Ja, de här partiklarna de går rakt igenom bergväggarna och sen förhoppningsvis in i de här detektorerna. Så blir det någon liten ljusblixt eller så. Är det hittills det du tror kommer ske under 2014? Ja, alltså det finns en hel del sådana experiment som redan nu har haft lite så här mystiska signaler. Kan det här vara någonting? Man är inte riktigt säker. Kan det vara en mörk materiapartikel? Ja. Så under de närmaste året eller åren kanske man kan få någon signal på någonting sådant att man har fångat upp några sådana här partiklar. Vad kan man göra med dem då, om man fångar upp dem? Alltså kan man utnyttja den här strålningen på något sätt? Eller vad? Nej, alltså det här är grundläggande fysik. Man försöker förstå hur fysikens lagar fungerar. Och sen är det ju en senare fråga vad man kan använda och tillämpa såna här saker till. Men historien visar ju att sån här grundläggande kunskap, även om man inte har aning om när man gör de här experimenten, när man först försöker fundera ut hur det hänger ihop, men då har någon aning om vad det ska leda till. Så långt senare, kanske många år eller kanske 100 år senare, då kommer de här tillämpningarna som kan förändra världen. Då kommer en app. Där då kommer en app, ja. Nej, vi väntar ju på det såklart. Vi skrattar nu, men se sen. Ja, Higgs app.
Nu har ju alla antecknare här och vi är liksom, ja, nu, så långt är ni med där ute i Sverige. Jajamän. Alldeles strax pratar vi med kvantmekanik och strängteorin här imorgon. Imorgon pass till P1 faktiskt. Jondesson, Taking It Back heter melodin. Vi sitter och pratar med Ulf Danielsson om, som är professor i teoretisk fysik ska vi säga också. Och Martinas lagkamrat i På spåret. Om man nu undrar vilken Ulf är det här egentligen? Mm. Är det han i På spåret? Jag måste säga att jag är oerhört imponerad. Är det det? Och det här lugn. Alltså det är min dröm om jag är På spåret. Ja. Och det kommer ju inte gå via då att jag blir professor i någonting sånt här, utan nej. Jag får väl kvoteras in för någonting annat. Syrfeminist. Det är väl det som jag antar att jag kommer komma in på då. Vem vinner På spåret i år? Är det hemligt? Ja, ja, det är ju det. Lötgård. Alltså. Ja, tänkte man kanske gå ut med det. Mitt emellan svart materia och så sträng teorin och så lite. Vem vinner ett underhållningsprogram? Det heter inte svart materia. Har du inte lyssnat? Det är mörk materia. Mörk materia. Ja. Eller mörk energi. Ja. Det är bara vi som är med på det här. Ja. Ska ni två bara förklara strängteorin absolut, lite snabbt? Absolut, börjar du. Ja. Ja. Då är det så här att det finns en teori som försöker att få ihop all den kända fysiken, alla de olika naturlagarna, kvantmekanik och gravitation och allt det här som faktiskt var och en för sig fungerar väldigt väl. Alltså fysiken för det riktigt stora, hur stjärnor och planeter rör sig har man grepp om, och fysiken för
en del riktigt små saker också då, inom atomen och atomernas värld och så. Men att få ihop det här till en fungerande enhet har visat sig vara jättesvårt. Det blir massa orimliga, konstiga konsekvenser när man räknar på det. Och då är det strängteorin som många menar är svaret på det här, som ska få allting att fungera ihop och tillsammans. Och hur gör den det då? Jo, då gör den så här. Ja, det ska jag förklara nu. Då är det så att om du skulle ta en elektron och titta på den väldigt noga och förstora upp den, då skulle den enligt strängteorin se ut som en liten sträng, en liten tråd, en liten vibrerande liten tråd. Som har en frekvens alltså, som ja, en... lite sådär va. Och lite beroende på hur de här svänger, och lite kvantmekaniskt fluffy kring det här, så tar den gestalt i form av olika typer av partiklar då, om man tittar på långt håll. Men allting ska bestå utav såna här små svängande strängar. Och det underliga är att om man då gör det antagandet och sen räknar på och låter matematiken liksom sköta resten, då visar det sig att det här funkar rätt bra. Det verkar som att de här motsägelserna löses upp. Det rimmar med att ja, knyta samman. Ja, det blir snyggt och begripligt alltihopa. Okay. Och man tycker att ja, men så här måste det väl vara. Men då är det väl bara att säga, ja, det är strängar hörni. Tack för idag. Eller liksom, ja, eller då är det vissa som säger, ja, men hur vet ni det då? Ja. Är det vissa som säger. Experimentalister. Ja, lite så här surt ibland också. Det där kan man väl inte vara säker på. Men då får man väl testa det på något sätt. Ja. Och det är det som är så svårt, för att de är ju så förtvivlat små, de här strängarna. Så och det är ingen möjlighet att se dem? Nej, man kan inte använda ett vanligt förstoringsglas, man kan inte använda ett mikroskop av vanligt slag. Det är väl knappt att LHC kommer att vara särskilt användbart heller. Kanske om de är lite större än vad man kan befara. Nu pratar man om en jättetunnel. Där man den här jättetunneln, den här stora partikelacceleratorn. På men vilket på något sätt kan man framställa dem där? Eller, hur, eller mäter dem på något sätt? Då? Ja, alltså om de finns där och man krockar partiklar tillräckligt hårt, så kanske de liksom börjar darra till lite grann i någon av de här strängarna, så att det händer någonting som annars inte skulle ha hänt. Just det. Eller så kan man ju också vända blicken utåt i kosmos och bakåt i tiden. Det här vi pratade om för en stund sedan. Se kanske ända tillbaka till universums skapelse, vilket man faktiskt kan göra. Genom det röda ljuset menar du? Ja, precis. Det, som det är så rött är så att det blir mikrovågstrålning om man tittar ända tillbaka till skapelsen. Det är det jag alltid har sagt. Ja. Och den ser man nu? Den ser man nu. Och då kan man i struktur i den strålningen lära sig saker om vad som hände precis när vårt universum skapades. Och då var allting så extremt och energierna så höga att också effekter utav de här svängande strängarna borde göra sig tydliga. Okej, okay. Kakan, du vill lägga in den här. Var det så höga energier att människor och djur inte kunde leva på planeten? Fanns det bara tid för växt? Grejen var ju det att jorden inte ens fanns. Okej, men nu är du för flippig. För jag menar, jorden och solen och solsystemet skapades för ungefär 4 miljarder år sedan. Av Gud. Nu pratar vi Big Bang alltså. Nu är vi inne på ett annat spår här, va? Min pappa är teolog, vi kanske eller religionspsykolog. Ja. Jag undrar varför de inte använder det som mörk materia då, eller mörk energi. Det är ju bara Gud, tack för mig. Så här, då har man men löst det. Universum skapades för 14 miljarder år sedan, och sen dröjde det alltså åtskilliga 100 miljoner år innan de första stjärnorna kom till och så vidare. Och vad var det först liksom? Det var bara liksom gas, eller stoff, moln utan jävlar, gas. Jävlar, fan vad tråkigt att leva då. Ja, och saken är den också att universum under de första några 100 000 åren var inte genomskinligt. Och det gör att man kan alltså bara se tillbaka till en dimridå som omsluter då skapelseögonblicket. Och det här jag pratar om, att man kan se spår av vad som hände, det är då skiftningar i den här dimman kring själva skapelsen. Men alltså, är det, ser man det, kan man se det visuellt? Ja, du kan gå googla fram bilder på det här som visar då hur det på riktigt såg ut när just Big Bang. Jag har sett det. Det är lite flammigt. Ja. Men kan man inte ta fram en megaficklampa som kan lysa igenom det där? Någon måste ju jobba på det. Nu är det ju lite... Skicka
ljus dit. Du, dessutom... Ja, men inte så, Jörgen, du fattar vad jag menar. Nej, alltså... nej. Det gör vi nog inte. Nej, okej, okay. Inte en ficklampa, men något annat slags instrument för att kunna se det bättre. Ja, man skulle kunna försöka se det i, med hjälp av någon annan slags strålning. Precis, det, ja. Det var jag menar, ja. Till exempel neutriner eller gravitationsstrålning. Allt eller det hade jag tänkt. Ja. Och det har man inte lyckats göra än. Nej, men det är någon som kanske jobbar på det, kan ja, jag tänka det, mig. Man jobbar på det, det här med gravitationsstrålning. Men de här pyttepytte små strängarna då menar du att då ska man se så långt bort för att se vad de hade för effekt innan liksom den här ballongen i universum blåstes upp. Ja. Vad kan man lära sig av det? Liksom, kan man se, vad alltså, då ska man kunna testa då olika teorier, då, strängteorier, och hur de påverkar hur universum expanderade och utvidgade sig under de allra första ögonblicken och få en idé om precis hur det gick till. Men innehåller inte strängteorin också en idé om att det finns en fjärde dimension? Ja, egentligen att det finns sju extra dimensioner. Alltså, ja, vi har tre rumsriktningar här. Va? Mm. Framåt, bakåt, höger, vänster, uppåt, neråt. Och sen har vi tiden, och det just vet det. Ju alla att det är en fjärde dimension, eller hur? Ja, sen uppstår vi Big Bang, liksom, då skapades tiden. Så alltså, det är enkelt. Ja. Fyra dimensioner, det har vi koll på. Ja. Mm. Men sen säger strängteorin att det finns sju till. Åh, oh, gud. Oj. Först sekunder... Nej, först hade man bara koll på sex stycken, och sen rotade man runt ekvationen upp. Nej, titta, här är en sjunde också. Mm. Och, det har man... och sen kollar man lite grann till och säger, nej, sju, okej, okay, så många måste det vara, det kan inte vara fler. Nej. Och de sju dimensionerna, då undrar man, ja, var finns de någonstans? Ja, det är framförallt, vad, vad fan gör de? Ja. Och vad vill de mig? Ja. Och då kan man väl kanske tänka sig så här då, att om vi nu inte ser fler än tre rum och en tid, då kan det helt enkelt bero på att strängteorin är fel. Det skulle kunna vara en väldigt enkel möjlighet. Mm. Och att det här är bara trams, det här som vi har suttit och pratat om nu. Och ändå får du lön. Slösa på sändningstid bara. Absolut. Ja. Men det kan också vara så att de finns där, men de är så små så att de inte syns. Dimensionerna? Ja, de är upprullade. Okay. Men vad skulle de kunna göra? Liksom, finns det några teorier om vad de här dimensionerna skulle visst. De kommer i så fall att ligga bakom och avgöra egentligen hur all den fysik som vi känner i våra fyra dimensioner egentligen ter sig. Mm. Alltså hur de här extra dimensionerna är upprullade, ihopskrynklade och har gjort sig osynliga. Det sätt som man har gjort det på avgör vilken typ av materia, vilka naturlagar vi har i vårat lägre dimensionella, synliga universum. Den får jag smälta ett tag, tror jag. Ja, det där är ju lurig alltså. Men jag får ju också en tanke att om det ligger upprullet så kan det väl också utlösas på något sätt. Alltså reta ut sig och ändra hur allting ser ut. Och... ja, det är klart. Och det skulle ju vara väldigt obehagligt om det plötsligt hände. Ja. För det skulle påverka då naturlagarna som vi nu känner, förmodligen på ett sånt sätt att vi skulle liksom explodera och dö i samma ögonblick som det här hände. Ja. Så att det är väldigt bra om de håller sig där de är just nu. Ja, men det finns ingen sån risk som du säger. Återigen, den här skräcken som driver forskningen. Ja, på riktigt lång sikt kanske kan hända saker. Finns det någon poäng med att de ligger upprullade? Alltså, eller hur vet man liksom? Alltså, det blir mer ett faktum. Om det är så att strängteorin är korrekt, och vilket många tror, då måste det vara på det sättet. Sen kan man naturligtvis då ta ett steg vidare. Varför har det blivit just så här? Och det skulle kunna vara mycket av en slump. Mm. Det vill säga att mycket av de naturlagar vi ser nu och som påverkar vårt liv och vardag och hela universum är effekten av en slump. Mm. Vilket också innebär i praktiken att då måste det väl ha gjorts kanske flera försök. Mm. Med flera olika universa som utav en slump ser ut på det ena eller andra sättet. Ja, multiversum. Men där de andra dimensionerna då är mer aktiva? Ja, okay. Då kan det vara så att ett annat universum, då är det inte tre stora rumsdimensioner, utan då kanske sju, åtta eller kanske ända upp till 10 stycken stora rumsdimensioner. Nej. Och naturlagarna ser ut på ett helt annat sätt. Men förmodligen i de allra flesta av alla dessa andra universa så finns det ingen som kan existera där och leva och bekymra sig eller tycka att det är skönt. Nej. Eller bra. Men eller kunde illa. Vi se det så skulle vi inte känna igen det. Alltså, är det så? Ja, det skulle vara... Ja, nej, det kan vara svårt att liksom få någon slags direkt kontakt då med dessa andra universa, utan då blir det mer indirekt då.
Ja, just det. Men hur gör ni för att inte zona ut på jobbet? Alltså, jag är helt yr nu. Ja, för att det finns så jävla många möjligheter. Ja, men man får ta, liksom, fokusera på sin lilla del av de här problemen. Och oftast är det då att man sitter med matematiskt knep och knåp. Mm. Snarare än att man sitter och liksom, det bara svindlar för en hela dagarna. Jag menar, det funkar inte. Det är inget inte, jobb, va? Det är inget värdigt arbetsliv. Sitta och vimla och flacka med blick. Utan man sitter och löser konkreta matematiska problem helt enkelt och dra sitt lilla stråt i den här stacken och ett sätt är ju faktiskt att slå emellan med lite musik ibland så man får vila. Det kan man göra. Oh. Kendrick Lamar i morgonpasset P3, Swimming Pools Drank. Det här är P3 Sveriges Radio. Du vet väl att alla P3-program finns när du vill i vår app. Sveriges Radio Play. Nu blir det Ekonyheter. Klockan är 10, nyheter från Ekot. UDs besparingar gör att utlandssvenskar i Norden och Baltikum inte längre kan förnya sina pass på de svenska ambassaderna. Sen årsskiftet måste de istället åka hem till Sverige för att ordna ett nytt pass. Och det är något som Hanna Holst i Tallinn har blivit varse. Jag tycker att det är en tjänst som en ambassad borde kunna ha. De flesta av oss, i alla fall som utlandssvenskar. Vi har ju en orsak utomlands. Vi jobbar och vi har ett liv här. Det är inte lätt att bara hitta tid att ta sig hem till Sverige för en så liten detalj som att skaffa ett pass. I en månad till är Hanna Holst pass giltigt och nu måste hon resa hem och skaffa ett nytt på någon av polisens passexpeditioner. Ett pass som kommer kosta. Det blir några tusen i flygresa också. Inte bara de här 300 någonting för passgivverkningen. Det är bland annat för att spara pengar som UD valt att dra in möjligheterna att förnya ett pass vid ambassaderna i Oslo, Köpenhamn, Helsingfors, Reykjavik, Tallinn, Riga och Vilnius. Det kommer fortfarande gå att hämta ut ett nytt pass vid ambassaderna som också fortsätter att utföra provisoriska pass till nödställda för en resa. UDs kommunikationschef Charlotta Osaki Masias säger så här om kritiken. Det här är ett led i att liksom effektivisera och fokusera på områden där resurserna bäst behövs. Det innebär också en besparing för utrikesförvaltningen. Reporter Nils Eklund, den här nyheten.
Den blev till efter ett lyssnartips till P4 Norrbotten. På Vänsterpartiets kongress utsågs på morgonen Malin Björk till första namn på partiets kandidater till Europaparlamentsvalet i vår. Nuvarande EU-parlamentarikern Mikael Gustafsson petades därmed till andra platsen på listan. Argumentet för Malin Björk var att Vänsterpartiet som feministiskt parti bör ha en kvinna på första plats. Allt fler söker akut vård efter att ha rökt spice, syntetisk cannabis, det visar P1-programmet Kalibers granskning. Giftinformationscentralen registrerade 236 fall av förgiftning på grund av spice förra året, och det är mer än dubbelt så många som året före. Drogen säljs ofta lagligt på internet. Mer än 100 miljoner kunder hos en av USAs största affärskedjor, Target, har utsatts för ett av de största dataintrången i USAs historia. Någon har tagit kunders kontouppgifter, e-postadresser och annan personlig information. Över sydvästra Götaland spricker molntäcket upp idag, men över norra Götaland, Öland och Gotland blir det snöfall. I västra Svealand klarnar det upp medan det i öster driver in snöbyar. Längs Norrlandskusten väntas lokala snöbyar, men i övriga Norrland uppehåll och halvklart till mulet. Från några plusgrader i söder till drygt 20 minusgrader i norr. Ekots nyheter med Sara Öberg. Sveriges Radio. P3. Vi älskar.